Jan är jag. är generalsekreterare för Sveriges hembygdsförbund. Vi tycker väl det är positivt att Riksantikvarieämbetet får ansvaret för att vara också en museimyndighet och ha ett helhetsperspektiv på museer och kulturmiljö. Att det läggs, det läggs i samma myndighet. Det tror jag är bra. Vårt intresse när det gäller museifrågorna handlar väldigt mycket om de regionala och de kommunala museernas förutsättningar för att det är också de som står närmast hembygdsrörelsen och hembygdsföreningarna. Så att vi tycker det är spännande att se om det kan ske en utveckling på det här området där de regionala museerna också ser ett intresse av att utveckla sitt samarbete med hembygdsrörelsen och andra ideellt drivna museer ska sägas, som arbetslivsmuseerna. Så att det blir lite Positivt, liksom, men ändå lite avvaktande. Vi får, vi får se. Jag tycker det är positivt att man vill ha en dialog med oss naturligtvis om de här frågorna. Sen tycker jag också att det är bra såklart att man eh, förstärker och utvecklar det här stödet, eh, projektbidraget som eh, Riksantikvarieämbetet har fördelat till Arbetslivsmuseerna. Och att det fördubblas och att det också öppnas för, en, eh, för ett lite bredare Eh, verksamhetsstöd eller projektbidrag. får man väl säga då. För Jag har alltid tyckt det varit lite konstigt med den här gränsdragningen mellan det, det industriella kulturarvet å ena sidan som, som eh, arbetslivsmuseerna kanske i första hand står för. Eh, och andra sidan det mer agrara kulturarvet som hembygdsrörelsen kanske har sin, som sin främsta verksamhet. Så att eh, det är naturligt att man, man ser att man lägger det här i en gemensam pott och jag hoppas också att det blir naturligt för oss att utveckla ett samarbete med Arbetslivsmuseerna och deras organisation Arbetssam. Ja, Positivt, man kan alltid önska mer såklart och jag, jag hoppas att Riksantikvarieämbetet också får en, ett inflytande över det, det regionala och det kommunala i det här avseendet även om det det finns en hel del frågetecken där eftersom kultursamverkansmodellen i, i grund och botten är det som ändå styr medelsfördelningen till de regionala museerna. Ja, ja, jag tycker att stödet för digitalisering är, är otroligt viktigt. Vi ser ju omedelbara effekter när det finns extra pengar för digitalisering ute i hembygdsföreningarna. Och det, handlar både, ja, det handlar om all digital samlingsförvaltning egentligen. Också hur det här materialet kan bli tillgängligt på olika sätt via webbsidor, alltså öppen data som kan skördas på olika plattformar. Det, det, det är otroligt viktigt. och Där har inte vi sett någonting egentligen sedan accessbidragen i början av 2000-talet som, som gav ett väldigt tydligt resultat när det gäller digitalisering för hembygdsföreningarna. Men, Eh, sen har det där avtaget och jag, jag är bekymrad över att man släppar efter och att vi har väldigt mycket material som, som inte har tagits som hand. Va? Det, det tror jag är otroligt viktigt att, att även eh, att man, man ser att det ligger väldigt mycket kulturarv ute i hembygdsföreningarna som behöver tas som hand och bli digitalt. Va? man kan förstärka den sidan när det gäller eh, digital samlingsförvaltning. Mm.